Ja, Elva sugar ett är ännu då. Ska ser ni den här nu att de är inte samma nämnare och ibland går i samma gångertabell eller ja, det är inte till exempel i det. Men vi ska gå igenom ändå. Vad krävs av oss? Trean kan förlänga till sexan, så vi behöver inte röra sexan. Trean kan vi multiplicera med två. Och vi måste göra också med täljaren. Så är det bara. Täljaren och nämnaren, samma tal. Okej? Okay? Så ett gånger två är två. Och sen sjättedelar då, plus en sjättedel. Så ser ni att det blir tre sjättedelar. Det förkortar med tre, både nämnaren och täljaren, eller täljaren och nämnaren. Så har vi en halv. Så fick ni där. Okej, här nu då. Det är samma sak här. Trean går till 15 genom att multiplicera med, ja, 5. Täljaren, 5 också. Så har vi 2 multiplicerat med 5 är 10. 15 delar minus en 15 delar. Vi behåller 15 där och får vi 14. Det är redan i enklaste form, ni kan inte göra mycket åt, tyvärr. Okej, vi går tillbaka i... Vi går vidare, inte tillbaka. Okej, 3 och 4, det går inte riktigt. Men om det händer så att de går inte i samma, ni måste röra bägge två genom att multiplicera båda. Så trean kan vi multiplicera med den andra nämnaren, alltså 4. Och fyran kan vi multiplicera med den första nämnaren, alltså 3. Så kan man göra. Kom ihåg bara att vad ni multiplicerar med täljaren, med nämnaren, ni måste göra med täljaren också. Så 4 där, multiplicera med 4 och multiplicera med 3 där. De måste vara lika. Så har vi 2 gånger 4, 2 multiplicerar med 4 är det 8. 12 delar plus 1 multiplicerar med 3 är 3. 12 delar. Ser ni att de är lika nu? Det är meningen att de måste bli lika. Så 8 addera med 3 är 11 tolftedelar. Vi kan inte göra mycket åt det, som vi sa. Okej, det nästa. Här har vi 3 och 8, som vi sagt. Vi måste ha samma nämnare. Och som sagt, om det går inte så multiplicerar vi det första täljaren, nämnaren, med det andra nämnaren, alltså 8. Och den andra nämnaren multiplicerar vi med den första nämnaren, alltså 3. Kom ihåg bara att ni gör också med täljarna. Så det blir rätt. Så har vi 16. Jag introducerar en sak här nu. Jag skriver en lång streck där och sen skriver jag 24 där. Därför att de blir lika ändå. Så 16 minus 6 står det. Då är det 10 då. 24 delar. 24 delar. Och då kan man förkorta med 24 går 2. 10 går 2 också. Så går 2 där. Så 5 tolftedelar. Ha det gott!